Nu är vi vid Aspeboda hembygdsgård som ligger i Olsbacka. Och bredvid mig så har jag Gun-Britt Fahlström. Och du är dräktansvarig i hembygdsföreningen. Ja, stämmer. Och vi ska prata om Aspeboda-dräkten, eller hur? Ja. När kom den till? Det började 1951 när en nybildad husmodersförening de tog tag i det här och ville skaffa en dräkt till Aspeboda. För Aspeboda socken skulle upphöra. Då tänkte man ville ha en egen dräkt. Och då tillsatte de en kommitté då som skulle utreda det här. Och de tog hjälp av Liv Trotsig som var hemslöjdskonsulent då. Och man inventerade kläder och sådär i bygden. Och hade såna här bouppteckningar och intervjuade de äldre om dräkter då. Och då var det, de hittade ett flertal bindmössor så de förstod att det hade funnits dräkt i Aspeboda. Och sen var det några äldre som de hade intervjuat, de kom ihåg några kvinnor som gick i kyrkan och hade dräkt på sig. Så det fanns ju belägg för att det hade funnits. Och sen visade de prov på tyger och sådär. Och då kom de fram till att den såg ut som den gör med svart och vitrandig kjol. Och sen en bindmössa med ett pipat stycke hade de berättat om. Ja, vi ska ju få se, du ska ju visa både mans- och kvinnodräkt så småningom. Men här har vi ju en bindmössa som vi har satt upp på en stock då. Som har lite laxfärgad botten och sen är det tambursömsbroderier då. Eller små broderier. Och det är från en mössa som de hittade, samma mönster som en mössa som fanns. En gammal mössa. En gammal mössa. Det var 9 olika färger i den. Och det här är ju många olika färger, både gult och blått och grönt och rött i broderierna. Och sen är det här stycket då, som är det här veckade stycket. Ja, pipat stycke. Pipat stycke som man kallar det då. Ja. Kan man ha andra bindmössor också till dräkten eller är det oftast det här som man har idag? Det är den, men sen finns det en sorgmössa också med ett särskilt sorgstycke till, en svart mössa. En svart bindmössa då? Ja. Ja, så dräktarbetet det tog fart där då ja. Med Liv Trotsig som... Ja, men 1954 då började de, eller då fastställde de dräkten för de hade 2 olika förslag. Aha. Och visa upp då så kallade de till möte och de fick rösta på det som var bäst. Och det som hade muntlig tradition det vann och det var den här dräkten nu då, som jag ser ut idag. Blev den populär då den här dräkten sen? Ja, för det var många som ville skaffa dräkt då. Så Edith Mattsson som var liksom eldsjälen i det här, hon och hennes svägerska Anna Mattsson, de drog igång och satte upp vävar och folk fick komma och dit och väva och de hjälpte dem att sy och så. Så 1957 då var det ett 40-tal dräkter som var klara. Och då kom de till högmässan i Aspeboda. Är det här fotografiet? Ja, det är därifrån. Hur många dräkter sa du att det var då? Ja, ett 40-tal som var klara då 1957. Så här står det då ett helt gäng med damer i den här nybildade Aspeboda-dräkten framför kyrkan. Ja. Hur var det med mansdräkten då? Kom den till samtidigt också? Nej, det började på 70-talet. I mitten på 70-talet då ville herrarna också ha en dräkt. Då, så då forskade man lite i det om det hade funnits och de kom fram till hur den såg ut. Då. Så 78 då var det väl de sydde upp några dräkter. Var det sån där pampig invigning då också eller? Nej, det var det nog inte. Den smögs in lite. Ja, det gjorde den. Ja. Och då var det ett par herrar som gick på kurs och sydde sina egna dräkter också. Ja, vad roligt. Ja. Ni har ju ett väldigt vackert smycke. Ja. Det är ett träd på det här smycket, det är ett silversmycke. Ja, det är en asp. Det är taget från
Aspeboda sockensigill från 1700-talet. Ja. Och det var Skrej, guldsmeden Skrej som gjorde det från början. Nu finns de på Dala guldsmide som gör dem. Ja, så ni kan få tag på smycken Ja. i alla fall. Ja. Det är någonting som när vi har varit ute och intervjuat att det kan vara svårt ibland att få tag på just sådana här smycken. För de här sockendräkterna som är komponerade, de har oftast ett litet specialsmycke. Så här med, det kan vara sockenvapnet eller som i ert fall då, sigillet. Då. Ja, precis. Så, ja, jättevackert. Jag har ju en tröja i mitt knä också. En damtröja. Den tillkom lite senare då till kvinnodräkten. Ja, Jag ville ha ett ytterplagg då. ytterplagg. Kom det till på 70-talet när man tog upp dräktarbetet igen eller? Det var nog senare. Den där är sydd 93 så jag tror det kanske 80-90-talet kom det till. Så fick ett ytterplagg då. Vad finns det för olika varianter på kvinnodräkten? Vi pratade om sorg, Ja. att det finns en svart bindmössa. Ja, och då har man ett vitt förkläde till det som man använder till högtid också då. Men samma halskläde. Man tar av halskläde då till sorg. Ja. Sorgdräkten. Då har man broschen uppe i halsen istället. Utan, Utan sjal. utan halskläde, Ja. bara livstycket och så broschen här då, svart. Och till högtid då, om man ska gå på bröllop, är det något annat då också? Nej, då har man det vita förkläde bara. Sen har man halskläde och så. Ja, sidenhalskläde. Ja, precis. Hur populärt är det att bära dräkt här i Aspeboda då? Och ha eran dräkt då? Ja, det går ju i vågor lite så. Men det är roligt när ungdomar kommer och frågar och vill ha en dräkt. Och det har varit några på sistone tycker jag. Hur gör ni då? Om man vill ha en dräkt då? Ja, då är väl oftast jag som syr. Då syr Ja. du? Sen har vi en dräktkurs. Där går det 8 stycken som håller på att sy sin egen dräkt också. 8 nu. Ja. Men jag förstår att det är ju handvävda tyger då, Ja. i kjol och livstycke, det ska vi få se snart. Men är det någon som väver dem då? Ja, vi har fått hjälp och vävt upp förut. Men sen har jag vävt lite till förkläden och blus och vita förkläden också. Vävt. Så det går ändå att få tag på om man Ja, skulle men det är vilja. svårt. Det är det som är jobbet med det hela. Att få tag i. Material. Ja, precis. Men det var fantastiskt att det går 8 stycken och vill sy sig en dräkt. Det är ju otroligt bra. Ja, Är det kvinnor eller är det någon man också? det är kvinnor. Men det är några som syr herrdräkt också. Jaha. Är det bara Aspeboda eller sitter de och syr någon annan dräkt? Nej, det är Aspeboda. Bara Aspeboda-dräkt. Ja. Och du som har hållit på med det här ett tag, då, märker du att är det ungefär lika intresse eller har det ökat eller går det upp och ner? Eller? Det är nog inte ökat, det är nog ungefär lika så. Om man skulle vilja se Aspeboda-dräkten någon gång, när ser man dem då? Är det midsommar eller? Ja, midsommar. Sen har vi Aspebodadagen, då är det några som brukar ha dräkt också. När Det är i maj, slutet på maj brukar jag det. Då kan man komma och se dräkterna då. Vi pratar ju om det här med lite svårigheter. Är det just materialet som kan vara? Ja, det är det som är knepigt. Och sen undrar jag vem som ska ta över efter mig. Det är en stor fråga. Du får liksom lägga ut på de här dräktkurserna lite så här. Ja, Ha någon som du... som kan ta över. Ja, om det finns någon som är lite extra intresserad. Då. Ja, för det kan ju vara tufft om man är ensam med hela liksom dräktansvaret. Ja, Sådär. det är. Men än så länge så verkar det ju Ja, man vet ju inte hur länge man orkar. bara fart i alla fall. Ja, då. Sen har ni lite smådräkter också va? Att man kan bära Aspebodadräkten. Det var på 70-talet, då kom det förfrågan om en flickdräkt. Och då skapar man en
Så då hade man ett rosa liv på den då. Mm. Annars... Samma kjol. Ja, precis. Ja. Och pojkar de har liksom samma dräkt som mannen men i miniatyr då? Ja, precis. Miniformat. Ja. Jaha, ska vi titta på dräkterna nu då? Det är jättespännande. Men stort tack för att jag fick komma hit och prata med dig om Aspebodadräkten. Ja, nu ska det bli kul att få se dräkterna också. Ja, tack. Tack. Ja, här har vi Aspeboda mansdräkt. Det har en lång rock. Så kan du vända på det lite. Och under så har vi en väst i rött och randig, samma som på kjolen. Fast i andra färger. Och sen kan man ha en mössa till om man vill. En luva i rött ylle. Och sen har vi en flickdräkt här. Då har det ett rosa liv. Men annars ungefär lika som kvinnodräkten. Och en liten väska. Och så en mössa med lite pipat stycke på den också. Och sen här är kvinnodräkten. Mönstret på mössan är lika som på väskan här, kjolsäcken. Och till den så kan man ha ett vitt förkläde till högtid. Och till sorg så finns det en sorgmössa med ett särskilt sorgstycke. Och då har man inte sjalen. Tar man bort den och ett vitt förkläde till. Sen sjalen viker vi så här. Man viker in flikarna och stoppar ner i västen. Från början så fanns det en sidensjal till dräkten. Men under 60-talet så slutade man tillverka sidensjalar. Eller just den här typen. Och då fann man på ett mönster. Ett äldre mönster. Och så gjorde man en bomullssjal till dräkten. Så nu har man den. Jag kan ju snurra runt så man ser lite.